Hallå, hallå! Nu är det snart dags. Det nya året står och knackar på dörren. Det kommer bli årets fest det här. Jag ska ge er några tips så att ni får den bästa tänkbara nyårsafton någonsin. För det första, ha inte för höga förväntningar. Jag tror faktiskt att han kommer fria ikväll. Se till att inte lägga ner för mycket energi på maten. Vad tror du om att göra en smörbräserad havskräfta omgiven av tryffelflätor med torkad sjöborr och tre sorters rökaromer? Korvstrogen är också gott. Var ute i god tid. Helvete. Det är inte kul när man behöver stressa i sista sekund. Älskling, har du koll på ugnen? Ha realistiska mål. Gör inte nyårslöften som du vet att du inte kommer uppnå. Ta det lugnt med alkoholen. Du förstör hela kvällen! Hoppas ni får en trevlig kväll. Nej, han friade inte.